De är iväg. Bra start får nummer 2 Hot Bagatelle. Får också 4 Novellyn, däremellan 3 Bucky Babe, ute i fjärde nummer 7 Marta. Femte nummer 8 Queen Rouge, sjätte spår hänger 9 Always On My Mind. Avslutar fältet in i den första svängen, dock bara en 5 längder från ledaren nummer 1 Serenity Bloom. När vi har en batalj där framme lite grann mellan nummer 3 Bucky Babe och nummer 2 Hot Bagatelle. Är strax klara med stallkurvan. 2 Hot Bagatelle utvändigt om nummer 3 Bucky Babe. Utvändigt om 2 Hot Bagatelle, 4 Novellyn som har sällskap av 7 Marta. Som invändigt om sig har nummer 10 Havana Red in på den bortre långsidan. Första hela gick på snabba 23,4. Nummer 10 Havana Red har utvändigt om sig längre bak då. Nummer 8 Queen Rouge som utvändigt om sig har nummer 9 Always On My Mind. Invändigt vid rail i den klungan. Avslutar huvudklungan, gör 5 Hot Chocolate, den andra på 24,5. Avslutar längst bak nummer 1 Serenity Bloom som inte har kommit in än. Men det har gått fort där framme. När vi är i mitten på upploppskurvan så är det 4 Novellyn som är uppe och känner på nummer 2 Hot Bagatelle. 7 Marta riden på en tredje plats. 8 Queen Rouge kämpar där bakom ihop med 3 Bucky Babe. 9 Always On My Mind. 10 Havana Red. Försöker längst nerifrån, det gör nummer 1 Serenity Bloom, men det är mil upp nu när den tredje gick på 24,3 och 4 Novellyn bara går ifrån nummer 2 Hot Bagatelle upp på en andra nummer 7 Marta, 4 Novellyn. Jan-Erik Neuroth, Vido Neuroth Norge, tränar 4-7-2 preliminärt.